ingen idé att se ner på Hasse Falssons karriär. Även om det inte blir vad vi trodde skulle ske, så löven bye bye, det blev inte som ni hade tänkt er att det skulle bli med Hasse. Och kanske ni tror att någon annan kan göra jobbet bättre, ta er till SHL. Hasse Falsson, för alltid är du en av oss här. Gav oss skulden, sen tog du det lugnt i Alperna innan Kent ringde. Trodde att han hittat rätt man, hittat rätt man. Kanske gick det för snabbt. Ni erbjöd cash och kontrakt. Trots allt var han våran man, med alla guld han vann. Men ni vill ju ha allt vi haft, så löven bye bye, det blev inte som ni hade tänkt er att det skulle bli med Hasse.